Hej allihopa! Varmt välkomna till Elmia Lastbil 2022. Som vi har längtat 4 år, va? Får jag höra lite? Woo! Emil Ottlands heter jag. Jag är mässansvarig för den här mässan. Och det har varit en lång och kort resa på samma gång. Jag började i december och det har gått så otroligt fort att komma hit. Och vi har arbetat hårt. Hela laget, alla som har varit involverade i den här mässan för att få det här att hända igen. Innan jag släpper upp vår invigningstalare, infrastrukturminister Thomas Eneroth, så skulle jag vilja välkomna upp 2 andra herrar. Elmia Lastbil är ju ett samarrangemang mellan Elmia AB och tidningen Trailer. Så jag skulle vilja att min vd på Elmia, Agne Bengtsson, och förlaget som har Trailer, Fabas ägare och grundare Stig Sjöberg, kommer upp på scen. Stig var ju också en av dem som, eller det var Stig som grundade Elmia Lastbil en gång i tiden. Så varmt välkomna upp på scenen. Tack så mycket. Äntligen har Emil Ott redan sagt. Elmia Lastbil, den viktigaste arenan för oss i lastbilsbranschen. Jag säger oss, för ni undrar naturligtvis varför jag säger så. Därför att jag är en del av den. Jag har tidigare varit trafikansvarig för Schenkes inrikestrafik. Jag har varit vd på lastbilscentralen här i Jönköping. Och nu är jag med i styrelsen på ett av de större åkerierna i Mellansverige. Därför är det här, ligger det här varmt, mig varmt om hjärtat. Där jag är med nu i det åkeriet, där jobbar vi främst med 3 frågor. Eller som vi har särskilt stort fokus. Prisutvecklingen. Det drabbar ju hela samhället, men även lastbilsbranschen. Ni vet, bränsle, all utrustning, allting. Personalfrågan. Hur får vi tag i kvalificerade chaufförer? Och naturligtvis energifrågan kopplat till de miljöutmaningar vi har framför oss. Väldigt stora frågor och bara några av de viktiga frågorna för samhället och klimatet. Inget samhälle kommer inom överskådlig tid klara sig utan lastbilar. Även om vi skulle kunna vilja det av miljöskäl kanske. Men det kommer inte att gå. De kommer vara där. Utan dem upphör samhällets funktioner. De behövs för all förnödenhetsförsörjning oavsett var du bor eller verkar. Frågan är bara hur de ska anpassas till den utveckling som sker. Nu har vi alla chansen här att ta del av det senaste. Tack vare Elmia Lastbil kan vi på några dagar lära oss allt väsentligt i branschen. Den som är bäst på det blir mest påläst. Han kommer att komma ut härifrån med konkurrensfördelar, så ta chansen nu. Nu inviger vi snart den 20:e Elmia Lastbil sedan 1983. 320 utställare, 17 länder, förhoppningsvis 35 000 besökare för att se det senaste. Flera innovationer presenteras nu. För första gången. Kan det bli bättre för oss? Ja, jag vet inte. Med de orden vill jag lämna över till Stig Sjöberg, Almisson och Sjöbergs förlag Sabi. Ja, tack så mycket. Jag är ju van vid att vara med här. Det är ju 1983 som vi hade den första lastbilsmässan. Och det har ju varit en fantastisk utveckling. Och det ser ju väldigt lovande ut vad det gäller detta arrangemanget. Jag gissar på att det kanske blir 35 000 besökare. Om vi har tur. Men i vilket fall som helst så känns det väldigt, väldigt bra att vara här. Och jag är väldigt glad att så många är med här just nu. Och jag vill inte säga mycket mer. Jag har varit med så länge så jag behöver inte säga mer. Tack så mycket. Välkomna hit. Välkommen då Thomas Eneroth, infrastrukturminister. Tusen tack och vad härligt Stig. Sen 83, det här är andra gången för mig. Jag var ju och talade här förra gången, 2018. Och jäkla vad skönt att vara tillbaka. Och jag tror att väldigt många känner det efter pandemin. Hur otroligt viktigt det är att vi samlas igen. Att vi får möjlighet att träffas som bransch. Alla vi som älskar att försöka både se framöver hur
transportbranschen ska utvecklas och sedan samtidigt mötas och prata om gamla minnen och första mässan 83 och hur läget var då. Och jag tror att det där är poängen med den här typen av samlingar. Och det var väl lite det vi missade under pandemin. För med all respekt för Skype och Teams och alla de här olika möjligheterna att ha digitala möten. Det är ändå så när vi träffas som vi också kan relatera och diskutera, drömma tillsammans, vända på en del utmaningar och hitta gemensamma lösningar. Jag kommer idag faktiskt presentera två nyheter så ni får spetsa öronen som jag valt att släppa här. Det är beslut som regeringen kommer att ta, lite för att höja spänningen också. Men jag tänker också passa på att säga någonting om de utmaningar vi står inför. Jag menar, vi är nu på historisk mark i Jönköping. Och det är ju ett Jönköping som för alla oss, jag är också smålänning, för alla oss i södra Sverige, vi vet att det här är ett otroligt viktigt nav för hela Transportsverige. Med 40an och E4an och 30an och alla vägar som vi har. Jönköping kommer bli ett ännu större nav framöver. Jag har ju kunnat presentera här hur vi ska knyta ihop nya stambanor till Jönköping. Så att Jönköping inte bara blir ett nav för vägtrafiken utan också för järnvägstrafiken. Så otroligt viktigt för regionen, men ännu viktigare om jag ska vara ärlig, för hela Sverige. För att vi behöver stärka vår transportkapacitet. Vi behöver förbättra både vägstandarden, vår infrastruktur. Vi behöver öka kapaciteten i järnvägssystemet. Vi behöver se till att vi som industriland klarar våra transporter. För det är det som är vår komparativa nackdel ibland. Vi är ett fantastiskt industriland som slår omvärlden med häpnad. Och jag kommer ju själv från fordonsindustrin. Jag är så otroligt stolt över när jag nu ser hur Volvo, Scania och Einride och många andra utvecklar nya produkter som slår omvärlden med häpnad. Men jag vet ju också att vi har nackdelar i form av långa avstånd. Att en del produktionsanläggningar ligger en bra bit från växande marknader ute i världen. Då måste vi vara jäkligt bra på transporter. Då måste vi vara det land som klarar av att korta ledtiderna, ha snabbare och effektivare transporter och göra det på ett sätt som också innebär att vi minskar klimatpåverkan. Det kommer jag att berätta lite om här och nu. För utmaningen är ju också en transportbransch som under långa tider hade stora bekymmer. Och det tänker inte jag bara på att vi under pandemin fick försöka förhandla fram lösningar med gröna korridorer och möjligheter för green lanes för lastbilar så att transportkedjorna fungerade. Jag tror för en och annan som inte kan transportbranschen kan pandemin bli en bra väckarklocka i hur viktigt det är för samhället att ha väl fungerande transporter och vad som händer om de inte fungerar. Men det är också så att vi fortfarande brottas med priset av det som skedde under alla avregleringar. Olaga cabotagetrafik, dumpade löner och en transportsektor där ibland transportköparna tycks tro att det finns något som heter fri frakt. Låt mig ändå slå fast, det finns inget som heter fri frakt. En frakt kan aldrig vara fri, utan en frakt kommer att kosta och ska kosta om den ska ge vettiga arbetsvillkor för den som kör. Om den ska ge åkare möjlighet att investera i bra lastbilar. Om den ska ge säkerhet på våra vägar och trygga transporter. Därför så tror jag att vi ska mönstra ut begreppet fri frakt och istället säga att en frakt ska kosta. Vi ska vara beredda att också inse den kostnaden just för att det skapar en ökad säkerhet och en möjlighet för branschen att också kunna ställa om. Jag tror inledningsvis här så nämndes ju klimatfrågan. Jag tror ju att vi allihopa tänker på att vi står mitt i ett skede när vi håller på att ställa om. 62% av nybilsförsäljningen på personbilssidan tror jag i januari var elbilar eller laddbara bilar. Vi bygger ut laddinfrastruktur i hela Europa nu i en takt vi inte sett tidigare. På tunga fordonssidan närmar vi oss kanske en 7-8% snart på ellastbilar och flera stora aktörer kommer att presentera nyheter här. Samtidigt vet vi att resan är lång innan vi elektrifierar tunga transporter fullt ut. Och vi arbetar ju också naturligtvis med både HVO och med vätgas och med alla andra möjligheter för att minska transportsektorns klimatavtryck. Men en viktig del i detta är att vi ändå ser att omställningen är här och den kan faktiskt skapa nya möjligheter. Det är så jag såg på det när vi tittade på Sveriges industris utveckling. Jag glömmer aldrig när vi ett tag hade en statsminister som sa att the industry sector is basically gone in Sweden.
Alltså att industrin var på väg bort. Vi skulle leva på att bädda varandras sängar och ha tjänstesamhället istället. Men allvarligt talat, Sverige är ett industriland. Vi lever på att producera saker och tjänster som vi sedan exporterar. Och vi har systematiskt från regeringens sida arbetat med att stärka Sverige som industriland. Jag stod med dåvarande IF Metalls ordförande Stefan Löfven på torget i Trollhättan en gång i tiden när tusentals människor var jätteoroliga för att industrijobb försvann från Sverige. Då lovade vi oss att vi ska sätta oss och göra en ny industrialiseringsstrategi, att bygga industrisverige starkt. Och ni ser nu resultatet av det. 1 000 miljarders investeringar bara i norra Sverige. Northvolt, Hybrid, stål utan kol, LKAB, Green Steel. Men vi ser det i nya batterifabriken nu senast i Mariestad. Vi ser det i en otrolig industriell investeringsvolym i Sverige. Och för mig som infrastrukturminister är ju det både glädjande i form av att en ny smart grön industri som väljer att etablera sig i Sverige. Det skapar jobb, hopp och framtidstro. Men det ställer ju också krav på att vi följer upp med infrastruktursatsningar. Det är därför vi nu lägger närmare 900 miljarder kronor på att bygga ut infrastrukturen. Så mycket har vi aldrig satsat tidigare och jag vet att en del tycker vi borde lägga ännu mer. Men det är gigantiska satsningar, dels naturligtvis för att bygga ut järnvägssystemet men också för att stärka kvaliteten och bygga en hel del nya vägar också. Så det som har hänt i Sverige är att vi gick från och har gått från ett läge där man krävde infrastruktursatsningar för 10 år sedan för att kompensera för att företag la ner Trollhättepaketet och annat till att nu säga kan ni göra lite ännu mer eftersom det kommer nya etableringar här och det är viktigt att vi får smarta transportkorridorer. Vi satsar nu 200 miljarder kronor på att rusta upp det svenska vägnätet, på att stärka kvaliteten, sätta mitträcken, ny bärighet, bygga ut BK4. Det är den största satsningen någonsin på det svenska vägnätet. Vi satsar 437 miljarder kronor de kommande 12 åren på att bygga ny infrastruktur. Det är en förbifart i Skellefteå helt nödvändig för Northvolt. Det är tvärförbindelse Södertörn, en väg som förbinder södra Stockholmsregionen med Norvik, den växande hamnen som mer gods också kan gå via sjöfarten. Här är det en tredubbling av satsningen på riksväg 26 mellan Hedenstorp och Månseryd där vi ser till att också förbättra kvaliteten på den vägen. Och det är 1 miljard till de små enskilda vägarna. Vid sidan av det, byggandet av nya stambanor, Norrbotniabanan, Sydostlänken, Älmhult, Olofström ner till Karlshamn för att också öka kapaciteten i järnvägssystemet. Det där är nödvändigt, för när Fehmarn Bält byggs, när bron mellan Tyskland eller tunneln mellan Tyskland och Danmark nu färdigställs, ja, då kommer än mer gods komma upp den vägen. Gör vi inte investeringar i infrastruktur kommer vi få en infarkt i Transportsverige, på E6an, på Södra stambanan, på väg 40 mellan Göteborg och Borås, på andra sträckor. Vi måste investera, vi ligger redan efter. Därför gigantiska satsningar på infrastruktur, vi avsätter de resurserna för att det kommer också att skapa jobb, hopp men också framtidstro. För när man bygger ny infrastruktur, ja, då byggs också bostäder. Då etableras industrier och i Skellefteå kunde man ju se när spadtaget för Norrbotniabanan resulterade i att massa företag vände sig till kommunen och ville investera. Och den här regionen, Jönköping, kommer att bli en av Sveriges snabbast växande regioner med det logistikcenter som kommer att etableras här, inte minst då med nya stambanor. Sen är ju en utmaning, klimatomställningen i hela branschen. Jag leder elektrifieringskommissionen. Tillsammans med Volvo, Scania, E.ON, Vattenfall, Northvolt så ser vi hur kan vi påskynda elektrifieringen och samtidigt göra den möjlig i hela landet. Inte bara i storstäderna och inte bara för den som har råd utan man ska ha i hela landet möjlighet att kunna klara den omställningen. Hur hittar vi finansieringslösningar? Hur hittar vi laddförutsättningar? Hur har vi kapacitet i näten? Hur hittar vi rimliga elpriser? Noterar att det senaste förslaget för oss kompenserar ju både konsumenter men också företag. För företag drabbas också av ökade elpriser. Hur ser vi till att göra resan möjlig för en övergång till kanske än mer och kanske en fullskalig del av elektrifiering av stora delar av vägtransporterna?
Vi ger nu ett stöd på närmare 100% ersättning för installation av nya laddstolpar för lastbilar. Det är ett jättestort intresse för de regionala elektrifieringspiloterna, och Volvo, Scania, Mercedes själva går fram och satsar på 1700 snabbladdare ute i Europa för att påskynda den omställningen. Jag tror att vi måste gemensamt arbeta för att klara den omställningen. Se konkurrensfördelarna, se klimatfördelarna, men också vara väldigt lyhörd över hur ska den resan vara möjlig för ett litet åkeri, för framtidens chaufförer, för verkstäder, för alla som ska ha rätt kompetens och rätt förutsättningar att vara med på den resan. Regeringen avsätter 11 miljarder kronor i omställningsavtal, så att väldigt många av dem som kanske har jobbat med att tillverka världens bästa dieselmotorer nu ska också kunna använda den kompetensen för att vara med och utveckla världens bästa framtida drivlinor. Du ska inte förlora jobbet när ny teknik förändras. Du ska vara med på resan. Så skapar vi också trygghet, men också jobb, hopp och framtidstro. Och det är klart att hade någon frågat mig för 5 år sedan om det hade varit en sån här utveckling, så hade jag nog tvekat. Och för 10 år sedan så tror jag att flera av oss i fordonsindustrin hade varit ännu mer tveksamma på hur klimatomställningen nu påskyndas. Men vi ser ju att det går fort. Vi ser också att vi klarar tekniken. Vi ser också att Sverige är världsledande. Så när jag stod i Glasgow ihop med Volvo, Scania och andra svenska företag och visade svensk teknik, så var det en världssuccé. Då fick vi order från hela världen, för man ville se och lära av det svenska exemplet. Låt oss se till att den omställningen också blir möjlig, men också i hela landet. En av nyheterna jag kommer presentera idag är en fortsättning på det jag utlovat tidigare. Jag vill se tyngre transporter. Och ni vet att vi nu med BK4 och 74 tons lastbilar bygger ut och skapar den förutsättningen. Det är både smart transporteffektivitet, men också klimatsmart för den delen. Idag kan jag lämna ett nytt besked. Vi tänker se till att imorgon på regeringen besluta om en ny regel som gör det möjligt att köra längre lastbilar ända upp till 34,5 meter på stora delar av det svenska vägnätet. Tyngre och längre. Vi ökar transportkapaciteten. Vi ser till att nu göra det möjligt för längre lastbilar, och jag vet att det också varit efterlängtat av väldigt många. Och för mig finns det en extra bonus med detta. Det är att jag får möjligheten som transportminister att också vara med och införa ett nytt vägmärke på våra vägar. En annan nyhet jag tänkte passa på att säga, det är att möta utvecklingen med nya kompetenskrav. Jag har ju glatts åt svenska trackers och sett hur det har rekryterat ungdomar till transportgymnasierna. Jag blir varm i hjärtat när man åker runt på landets transportgymnasier och ser killar och tjejer. Väldigt många fler tjejer som säger att jag vill jobba i transportbranschen. Jag tycker att det är spännande. Jag tycker det är häftigt. Det är där det händer saker. Jag förstår att det är viktigt och nödvändigt. Och jag ser också att där kan jag få möjlighet att utbilda mig. Det kommer att hända saker i den branschen. Men vi vet att vi har haft en del flaskhalsar när det gäller utbildningssystemet. Det märkte vi inte minst under pandemin. Och vi skapade ju en möjlighet under coronapandemin att se till att man kunde förnya YKB genom att ha distansutbildning. Nu ska vi se till att hela fortbildningen framöver ska kunna gå och genomföra på distans. Jag vet att det också är efterfrågat av väldigt många. Och vi ser nu till att skapa den möjligheten. Det här är 2 av de nyheter jag presenterar idag. Längre lastbilar, men också förändringar kring YKB. Och jag tänker avsluta med att säga någonting om det som kanske är en av de tuffare utmaningen för många åkerier, för många chaufförer, men också för poliser, Transportstyrelsen och många andra. Det är tillståndet på våra vägar. Ni vet själv, och jag har själv varit ute och åkt och hamnat på ställen där det är nästan organiserad brottslighet. Där yrkeschaufförer lever under fruktansvärda förhållanden på parkeringsplatser, bor, sover i hytten, har dåliga löner, och vi ser hur chaufförer från Östeuropa och från Baltikum har utnyttjats på svenska vägar. Vi har också sett hur det har kunnat pressa priser och förutsättningarna för svensk åkerinäring. Men Sverige behöver en svensk åkerinäring. Vi behöver egen kapacitet i transportsystemet. Vi behöver ha schyssta konkurrensvillkor. Det var för mig när jag tillträdde som transportminister kanske den viktigaste hjärtefrågan. Så vi har jobbat systematiskt nu tillsammans med Sveriges åkeriföretag, tillsammans med transportföretagen, tillsammans med Transportarbetarförbundet. Vad kan vi göra?
Vi har infört klampning, det fanns inte före 2014, ända upp till 36 timmar. Beställaransvar som vi nu skärper ytterligare. Den som yrkesmässigt beställer transporter och det är olagliga transporter kan få fängelse. Vi har infört Europas högsta sanktionsavgifter när man bryter mot de här reglerna. För att ge den tydliga signalen att i Sverige så håller vi de här reglerna. Vi har infört för en delen krav på vinterdäck även på utländska lastbilar. Vi har sett till att vi har utökat polisens möjligheter att genomföra kontroller. Jag tror de har ökat med 430% polisens kontroller. Vi öronmärkte resurser till poliskontroller. Men jag är inte nöjd. Vi ska veta att jag vill att vi ska ha en yrkestrafikinspektion. En samlad myndighet där vi arbetar tillsammans, polis och transportstyrelse, för fler kontroller på väg. Jag vill att när nu vi äntligen har förhandlat igenom ett mobilitetspaket med hårt motstånd i Östeuropa men också hos många partier både i Sverige och i andra europeiska länder. Nu har vi ett mobilitetspaket på plats som säger att fordonet ska tillbaka, föraren ska tillbaka efter 3 veckor, att vi ska ha utstationering från dag 1. Och nu arbetar vi intensivt med myndigheterna och med parterna för att hitta smarta sätt att kunna enkelt kontrollera villkoren för den som kör transporten redan från dag 1. Så det ska bli svenska löner och svenska avtal som gäller. Det här handlar om att skapa ordning och reda. Det är en grundförutsättning för att allt andra ska vara möjligt. Elektrifieringen, utvecklingen, att rekrytera. Men då måste vi också klara grundkursen, kontrollen på vägarna, se till att det är schyssta villkor. Nu har vi förhandlat fram ett regelverk som har trätt i kraft. Efter 7 års kamp från Jens Nilsson och Johan Danielsson och andra EU som har kämpat för detta. Nu är det på plats. Vi har i Sverige förändrat regelverket så vi kan genomföra kontroller. Och polisen bemannas nu mer än någonsin för att kunna skala upp andelen kontroller ute på väg. Det där är nödvändigt för att också skapa jobb, hopp och tro, framtidstro i en bransch. Så låt mig avsluta med att ge en liten bild av mitt besök på ett gymnasium häromdagen. Där träffade jag unga killar och tjejer som tack vare svenska truckers tror jag många sa att de ville bli lastbilschaufförer. Och när jag frågade dem varför så säger de dels, som jag sa innan, det där det händer. Det är ett kul, det är ett utvecklande jobb. Det är ny teknik. Och det händer ju så mycket nu som inte bara handlar om mitt motorintresse utan om logistik, om att hålla Sverige rullande. Och jag är faktiskt med i att se till att Sverige klarar klimatkraven, sa någon. Jag tror det är så vi måste hjälpas åt alla som är här. Att tala väl om transportsektorn. Att inte bara fokusera på det som inte går utan fokusera på det som går. Det som är möjligheten. Att se till att det här blir en bransch man söker sig till. Varför säger jag det som infrastrukturminister? Jo, för att Sverige klarar inte vår välfärd. Vi klarar inte samhällsutvecklingen. Vi klarar inte klimatet om vi inte har en transportsektor som står och är redo. Och jag vet att intresset finns. Jag vet att engagemanget finns. Och jag vet att svensk industri längtar efter att få än mer möjligheter att kunna använda svensk kapacitet till våra transporter ut i världen. Vare sig det handlar om på järnväg eller på sjöfart, men inte minst på alla våra vägar. Så med stolthet får jag möjligheten att vara här och invigningstala på Elmiamässan. Vi kommer att ses en del av oss när jag går runt i montrarna och träffar er. Men jag vill ändå på förhand tacka er allihopa för att ni talar väl om svensk transportbransch. Och se nu till att Elmia blir 35 000 besökare eller kanske ännu fler. Och en succé och en mötesplats som vi säger att det där var en jäkligt bra mässa. Hit kommer jag komma igen. Tack för idag.